Hej, jag heter Didrik van Honacker och jobbar som jourhavande biolog på Naturhistoriska riksmuseet. Just nu är jag i Camargue i södra Frankrike och här har vi hittat en getingspindel. En stor gul och svartrandig spindel som spinner julnät så här. Ofta med ett zigzagband så här i mitten. Getingspindeln har länge funnits här i södra och mellersta Europa men har på senare år spridit sig norrut. Den finns sedan 20 år tillbaka ungefär i Sverige. Den dök först upp på Öland och i Skåne. Men finns nu någonting upp till Upplandstrakten ungefär. Hittar ni en sån här spindel så får ni gärna rapportera den på artportalen.se så vi kan följa spridningen norrut. Den är inte farlig för människor. Man tror att den mest äter gräshoppor. Ofta spinner den sitt nät ganska långt ner. Ja, snygg spindel från södra Frankrike. Hej då!